växande trafik och otrygghet så har barns rätt till sin närmiljö och barns rätt att ta plats när de växer upp begränsats. En siffra som jag kan tycka är tydligt dramatiskt att peka på där är hur många barn som tar sig själv till skolan. I början av 2000-talet så var det 3 av 4 barn, och går man längre tillbaka till början av 80-talet så var det fler än 9 av 10 barn som tog sig själv till skolan. Idag är det färre än hälften som tar sig själv till skolan. Och det är ju med växande trafik och växande otrygghet så har också barns begränsningar i miljön ökat. Och det vi ser nu hända ut i världen är ju att man bygger om och bygger mer barnvänliga städer. Och det är den utvecklingen som vi tror och vet att Sverige vill vara en del av. Andra siffror som pekar på samma sak är ju hur många barn som cyklar själva. 7 av 10 barn och unga blir idag regelbundet skjutsade sin träning. Man känner inte trygghet att man vare sig kan gå eller cykla dit. Det finns såklart olika orsaker till det. Det kan handla om att träningen faktiskt ligger så långt bort så att det är det mest naturliga att cykla. Det kan finnas praktiska skäl att det passar bäst med familjelogistiken. Men jag tror alla känner igen att ett vanligt skäl är att man inte är riktigt trygg med vägen till träningen. Eller för den delen vägen till skolan. Och det är ju sånt som vi kan göra någonting åt tillsammans. Man kan också säga i begränsningarna att var tredje ung tjej enligt en undersökning som Rädda Barnen gjort med ett stort antal barn i 6:an, 8:an och 1:an känner en otrygghet även att använda kollektivtrafiken, framförallt på kvällstid. Och orsaker till det är dåligt upplysta perronger eller busshållplatser, att de är öde eller att det rör sig människor där som man känner sig en otrygghet inför. Alltså dåligt bevakad, dåligt upplyst kollektivtrafik är en av anledningarna till att begränsningen blir ännu större. När man blivit så pass gammal att man egentligen borde kunna ta sig själv när det finns möjligheter till kollektivtrafik.